Jag var järnvägare i Ånge 1946 och började då frilansa vid sidan av skiften på järnvägen. 48 fick jag erbjudan om att bli lokalredaktör i Ånge. Och 50, då fick jag erbjudan att komma till Dala-Demokraten. Kom till Borlänge 50 alltså. Och tyckte inte det var något speciellt trevligt i Borlänge inte. Så att jag såg en annons i dåvarande morgontidningen där de annonserade ut min tjänst i Ånge. Och då sökte jag den tillbaka. Men sen fick jag det också. Under den tiden hade jag träffat Laila. Och 51 så flyttade vi tillbaka till Ånge och Laila var med då. Så flyttade jag tillbaka till Ånge med Laila också. Laila kom till Ånge och trivdes inte alls där. Och jag tyckte väl också kanske att jag hade gjort en dumhet. Så under 51 då så gjorde jag väl Dala-Demokraten underrättade om att jag var intresserad av att komma tillbaka. Och då fick jag erbjuden om att komma tillbaka. Så 52. Jag är 52. Eller slutet av 51. Då var jag tillbaka på Borlänge redaktionen. Och det tyckte jag var bra.